Mozarts fjärde hornkonsert som jag ska spela. Den skrev han till en vän, Josef Leutkeb, en av den tidens, vad man förstår, skickligaste hornister. Jag är såklart väldigt förtjust i den här konserten. Jag tycker att den är väldigt omväxlande och rolig att spela. Ja, nej men den är fin och har funnits med mig ett tag också. Jag har spelat den mycket, men aldrig så här med orkester. Så det ska bli fantastiskt. Det blir tre konserter. Den första i Malung, den andra i Borlänge och den tredje och sista är här i Falun. Och alla är hjärtligt välkomna, såklart.